Ja, jag sitter här i kontoret hos den berömde polismannen Carl Carlsson som förra veckan gjorde sig känd över hela landet genom att göra en otroligt avancerad polisiär insats. Polisman Carl Carlsson fångade då den kände dynamitarden, knarkkungen och yxmördaren Olof Olofsson från Olofström. Polisman Carl Carlsson, i korta ordalag, ta och berätta själv om hur det alltså gick till när ni fångade den här stora brottslingen. Ja, det var ju rent för jävligt. Jag gick ju där på patrull då, som det heter. Ja, det är ju bara jag i Västra Veinge, men jag gick där på patrull mellan ICA och Konsum. Jag brukar alltid handla bir i ICA, för de i Konsum har ingen bra bir. Ja, nej, men nu skiter vi i bira. Brottslingen. Ja, han stod ju där vid juveleraraffären då och försökte manipulera med låset. Ja, det var tidigt på lördag morgonen, var det. Han försökte manipulera med låset. Han alltså försökte få låset att tro att det inte var något lås, så att han skulle komma in på det viset. Han försökte manipulera där. Jo då, jag har lärt mig på polisskolan vad de olika orden betyder. Och det är lättast att vara polis, det ska jag säga. Det bryr sig inte om, utan brottslingen var det frågan om. Ja, brottslingen. Jag måste ta mig lite på pipan här bara. Ja, men ta pipan då, det är ju gott. Pipa här. Ja, men brottslingen nu då. Ja. Brottslingen. Brottslingen. Jo, det var någon gubbe jag tyckte jag kände igen han. Det var någon släkting till mig som stod där. Det var min far, var det? Jo då. Så jag började jaga honom där och han in i en rivningsfastighet där. Och jag äter in i ett kök där. Där satt en nöken kärring och jag ville böda ditt bödkar. Och jag tänkte det, att man kan ju inte störa kvinnorna i deras intima gärningar. Och sen så var det en släkting till mig. Det jag förstår vad ni säger, att det var er mor eller? Nej, min mor har gått bort. Jag beklagar. Ja, det är inget att beklaga. Hon gick bort i fredags till grannen. Och sen när hon varit borta, den jävla köttkärringen, hon är väl kanske hos han i Olstorp, den där fabrikören var ihop familje, med tågen. Familjen i lägenheter, brottslingen. Ja, brottslingen. Jo, det var det, brottslingen. Brottslingen. Ja. Jo, jag har ju lite ont i ryggen, så jag gick ut där på gatan och väntade och tänkte han kommer väl. Ja, det gjorde han kom runt hörnet, förstår du. Jo, det förstår redaktören att han kom runt hörnet där. Redaktören vill väl ha en redogörelse för hur det gick till, så redaktören kan skriva om det i tidningen. Ja, så exakt som möjligt såklart. Ja, det är bra det. Jo, men då kom han där alltså. Och då sa jag stopp i lagens namn, men han stannar ju inte den jävlen. Så då tog jag tag i nacken på han. Så här. Det var precis likadant, sa han, som redaktören säger där nu. Och sen klämde jag åt lite hårdare då, för han skulle stå still. Så här. Ja, precis likadant, sa han, som redaktören gör nu. Och sen så kopplade jag om ett grepp. Och sen gav jag han en sån jävla höger mitt över plytet. Så här. Ja, precis som redaktör så ramlade han ihop där på golvet. Eller ja, det var på gatan det här ju. Och sen så... Vad ligger ni där för? Och varför ligger redaktören på golvet och stirrar upp i stjärnorna med en konstig blick? Skulle inte ni intervjua mig? Ah, jävla. Ah, det var en redig jävla det.